Ja, vem vill inte ha Pippi Långstrumps flätor? Det har jag också velat ha. Och sen har hon ju ett sockerdrickerträd och en kappsäck full av pengar. Man är avis på allting med den där tjejen. Och hade Pippi funnits på riktigt, då hade hon fyllt 70 år i år. Och det vill vi ju självklart fira med värsta partyt. Och då drar man ju självklart in lika spralliga Siw Malmkvist och Pernilla Wahlgren! Här kommer Pippi Långstrump, tjula hopp, tjula hej, tjula hopp, så sa. Här kommer Pippi Långstrump, här kommer faktiskt jag. Har ni sett min apa, min lilla söta flötta apa? Har ni sett herr Nilsson, det bara heter faktiskt så. Har ni sett min vilda, min lilla ville kulla villa. Vill och vill ni veta varför villan heter så. Jo, där bor ju Pippi Långstrump, tjula hopp, tjula hej, tjula hopp, så han sa. Där bor ju Pippi Långstrump, där bor faktiskt jag. Här kommer världens starkaste tjej. Långstrump. Oj. Jo, det var så här att teaterdirektören för Folkteatern ringer hem till mig och frågar om jag sitter ner. Och jag sa, nej, jag är inte. Sätt dig, sa han. Du ska vara Pippi Långstrump. Jag? Då var jag 45 år. Och sa, jag är för gammal. Ja, det tycker jag också, sa han. Men det är Astrid som vill det. Så jag ringde till Astrid och frågade, är det så? Ja. De får inte rättigheten att sätta upp Pippi som musical om inte du spelar Pippi Långstrump. För du är min Pippi. Så var det. Snacka om komplimang. Ja, och jag fick den stora äran då att spela Annika mot denna fantastiska Pippi. Jag var 12 år när vi började och 14 när vi slutade, tror jag. Vi höll på ett tag. Och de två sista föreställningarna blev Siw sjuk. Så jag tog min chans och fick hoppa in och spela Pippi. Ja. Och sen dess så har jag som vuxen spelat Pippi under, från och till under 8 år faktiskt. Det är riktiga Pippi-proffs. Yeah. Och proffs massa annat också.
Hur är det att spela teater inför barn då? Det måste vara ganska roligt. Kan du tro att det är? Det är jätteroligt att spela för barn. Jag kommer ihåg en scen när Prusseluskan skulle ha in mig på barnhemmet. Då hörde jag en liten kille i salongen som ropade: Pippi, mörda henne! Okej. Okay. Ja. Kanske inte vad säger jag. Inte Astrid kanske. Nej, men hörni, ska vi sjunga allsång? Ja, det tycker jag. Ja. Vilken ska vi sjunga? Jag tycker ta en riktig rövavisa, va? Sjörövarfabbe. Sjörövarfabbe, och kan den hittar vi på sidan 7.